Idag på eftermiddagen så rånades auktionsfirman Bukowskis i Stockholm. Och rånarna fick med sig smycken värda 12 miljoner kronor. Det var mitt under en visning med både personal och besökare i lokalen som rånarna slog till. Tre stycken beväpnade med skjutvapen sprang in på auktionsfirman. Och med sig ut fick de hela vårkollektionen av smycken värd minst 12 miljoner kronor. I närheten av platsen hittade polisen den grå hyrbil som rånarna ska ha använt i flykten. Men där stannar hittills spåren efter rånarna. Ingen människa ska ha skadats i rånet, men både personal och besökare var chockade efteråt. Jag känner mig chockad. Jag känner mig chockad över att det tog så vansinnigt lång tid innan polisen kom och att detta bara kan hända.